Sju gott 241. Tabellen visar prisindex för skor som vi ser här nu. Basår är 1980, därför den här 100. Ett par Tim Burton, vad är det? Skor kostade 650 kronor år 1990. Vad bör ett liknande par ha kostat år 2008? Men som ni ser här, det är inte det. Så det är den som vi är intresserade för oss. Så får vi ett förändringsfaktor där. Så har vi år 2008. Ny pris. Dividerat med år. Eller nytt värde menar jag. 1990. Så har vi 133. Dividerat med 151. Den har gått ner. Okej. Nya värdet. Dividerar med gamla värde då. Nytt värde och gamla värde. Gammalt värde betyder det. 133 dividerat med 151. Så har vi 0,881 kanske. Så har vi 88,1%. Så förändringen blir det 100%. Så det här med 88,1%. Så har vi 100, jag tappade det. 133 dividerar med 151. Ja, det var det. Det ska vara 11,9 ska det vara. Tusen. Sänkt. Ning är det. Okej. Ska vi titta på nytt värde nu då? Nej. Jo, nytt värde igen. Ska vara förändringsfaktor 0,881 multiplicerar med det gammalt värde. Gammalt värde är 650 kronor. Så har vi 0,881 multiplicerar med 650. Det bör kosta 500, cirka 573 kronor. Ett annat sätt kanske att räkna är, ska se om vi kan räkna det på annat sätt. Kanske vi kan se skillnaden först. Okay, förändringen kan vi. Ändringen kan vi göra. En lika med skillnaden så har vi 151 subtraherar med 133. Det är där med gammalt värde. 151. Så 151 subtraherar med 133. 18 dividerar med 151. Så får vi 0,119. Och sen förändringen i pris. Så har vi 0,119 multiplicerar med 650. Här är sänkning. Multiplicerar med 650 så får vi 77,48 kronor. Det nytt pris nu då borde vara 650 subtraherar med 77,48. Så 573,51 egentligen. Vad säger er? Ja, 573 är den. 72 är det. Här är det 72. Det var jag som missade där. 572,52. Aj, aj, aj.
Jag skriver riktigt. 572, 52. Eller cirka 573 som jag har fått. Där då. Från första början. Och jag rannbok också har skrivit 573. Det ska vara 572,5. Som jag har fått. Så det är olika sätt att räkna. Ni får bestämma vad ni vill. Vilken metod vill ni använda?